Alltså va? Har han AK på sin Jäger eller? VA? Var det där HS? Din mamma knullar när jag tar med den. Yes! Åh, oh, mamma. Ja, oh, här är de inne jag, gubbar! Ah! Det är roligt. Alltså jag dodgar ju för fan flashen! Ja, jättebra. AIM! Ger inte... Alltså, vart är de? Det är inte ens kul här. Nej, syg fan röv. Vad fick jag in för att spela? De är diamond. Nej. Nej! Nej, alltså kolla på den där jävla tomten! Men jag ska precis skjuta Kevin och så kommer LARAN! Nej, alltså så dör jag. FAN! VA! Nej, vad inte behöver inte vara. Vad fan går han ut där för? Självklart, nej inte kolla det! Då kommer han! Det var elast. Nej, gissa han var strax mig. Låt jag så? Det dog inte! Nej. Jag vann den här ronden.